Marco, en vecka gammal som SHL-spelare, 3 matcher. Hur har det känts så här långt? Ja, det är en jättebra känsla. Det är jättekul att få spela med A-laget. Det är jättekul. Tredje matchen igår och första SHL-poängen, assist på ett mål. Hur kändes det? Ja, det känns kul. Det var en pass upp till Maritz, en bra skott från Maritz. Och det är jättekul. Hur mycket har du lärt dig? Vad har varit viktigt att snabbt lära sig? Ja, att allt går mycket snabbare. Och mina lagkamrater har hjälpt mig mycket att spela snabbt och det var kul. När man ser dig på isen så ser det ut som att du är väldigt bekväm och gillar, du är inte rädd för att ha pucken. Nej, det är kul att spela och det är roligt och mina lagkamrater är they're really nice to me and it's really cool. Mo sa i intervju mellan andra och tredje, berömde dig jättemycket. Hur känns det när lagkamrater och andra bara öser beröm över dig? Yeah, I think that was really, really nice interview of Moritz and he's a really nice guy and it's so cool to play with all those good players in a team. It's really cool. Imorgon väntar Skellefteå borta. Vet du något om dem? Not much, no, but I'm just looking forward to play again and it's gonna be fun. Okej, tack så mycket. Lycka till. Tack så mycket.